Touch panel. Let's kill him! Just watch Twilight! Twilight, man! Vi kan rädda honom och så fastnar du honom. Börja som styckler ska vi start. Har du Sanche? Jag har party! Oh yeah! And how to get some more? Wow, G! Wow, look at me! I'm grinning me! I went God! Bananer! Banan... What? Bananer! Give it a swish. Ow! Jag har inte stay med det. Oh shit! Det var gott. Stutla. Åh fan! Ja, det healar bara. Du dräp mig! Jag sitter på långt. Jag tror inte bara lägga det. Du dräp mig! Jag kan hela det. De får tjäna då. Det var det. Vad görs du? Jag är inte fast det. Jag måste göra något. Jag var inte dräp mig. Jag får inte. Okej, jag dräpade. Jag dräpade. Taiwan! Får jag nu? You're going to die! Bara för spara då så. Yeah. Det är inte flest med en clown. Ja. There you go. Freak. Okej. Så är gränja. Så är gränja. Börja kan vara nog. Kom nu i brer. Jag kan inte den i bron. Let's go. Okej, boja. Har du snäga? Ska se dig att ska bruka. Kan förstå ska bruka. Det här är inte bra på det. Okej. Kör vart. Vad? Kör vart och så eld så först då tapp. Och så ska jag stöd och så resten ska jag arcane. Arcane kan vara väl. Till det reja. S. Okej, och så nu. Du okej? Vi bara sånt för 2000 långt över till högre. Högre hämtar vi. Ja. Och så får bara köra om och trapp nu. Okej, bra. Fire. Nu? Okej, och så nu. Så där. Oh snap! It looks pretty weak. Huh. Och så? Nej, det är lejan! Hej! Kan jag inte då? Oops! Så vad ska vi just det? Så. Ow! Okej, jag hade upper stuff. Shift! Gör det to shift! Jag prövar. Alltså så är här. Oj! Så fjärde du. Drepa med. Du drepa med. No! Den är peaceful. Nej. Kan jag ut här då? Jag var glad för att det här. Kan inte slide med. Okej, jag gör det. För költer i ävatter så görs bara költer av det omatch. Kan jag inte svärja mer? Holy shit! Hatta. Och jag kan köra elden. Och så jag kan planta sen. Snap att det kan. kan. Så smör. Det kan jag inte då. Det går till arcane. Det är reja, stein och eld. Fick du där slaget? Boom! Att det ser så badass ut det där. Aj! Det är det. Jag är bara glad för att det går. Så är det. Så lite.
Vad ska vi avvärja med Arred? Jag rör inte, men inte inte värst. Jag var inte ska fixa det. Du vet drunkna va? Jag vill checka mine. Det var inte planen. Så läs. Nej, det är inte planen. Don't worry, jag finner Parkers. Men ja, jag hade inte du ska vara för drepa till att det är inte runt vi går om vapnen och du drunknar med så missar vi det. Au! Ja, ta väl. Heter No! Jag är inte elten, han är så cool där. Ja. Hey Sherlock Holmes, är det filmen? Excalibur, cool. Stein direkt. Bueno, ja, Stein! Kom out! Fan, ja! Jag haltar det hetta. Och hatta. Whoops. Och... Fick knappar. Hettar. Får lägga till Ring of Fire. Hatta. Och hatta. Ring of Fire. Oh, sorry Roman. Come on! Oh, så där. The hash. Seriously? No, to cast a rock? Seriously? No! I'm serious jitter. I'm around Du the snöjer, ha! Nej! Nej! Jag var ute där. Sorry dudes. Jag tror inte jag vet och vi ska bara bruka den här Steam tänk och vi kan ta samman så att vi vill instrala. Bolle! En skogsjäder! Ja, jag hör det. Oh yeah! In the face. Jag vet gärna öxen, du kör den stora fucking. Ja, jag snäger också. Haha. Det är Excalibur. Kom igen vet Kom igen. Yeah. Så, får jag hämta det. Och så är första level completed. Yes!